Vänta. Kan man sitta på fika för att det ska smaka godare? Ja. Gladiators! Och pungen är tom. Vi sitter i en pool med kiss. Kanske har du hittat dig en ny tysk fru. Numerologisk distraktionsretorik. Vi vill ha anarki. Ja, men det finns varmare saker än kiss! Till exempel Nordiska museet. Vår resa vi häppar till fel. Udda mitt i, vad här då? Ja, jag ströp Lukas i parallellklassen igår.